So they don't have village surges of the host. It's a drop end, yes, it's a drop end. Nu har du varit här i två dagar. Vilka idéer kommer du ta med dig härifrån till flyktingtoppmötet i New York i september? Ja, dels så stärkt i övertygelsen om behovet av att dela på ansvaret här och att vi måste se det här som en säkerhetsfråga. Det här är en humanitär insats för människor som befinner sig i en mycket, mycket svår situation. Men det är också en fråga om den regionala säkerheten, den här regionen, Mellanöstern och hela världssäkerheten. Det är det som fler måste förstå nu, att det är det här som står på spel. När vi kan ge ungdomarna, barnen och deras föräldrar framtidshopp, ja, då har vi möjlighet att skapa en mycket positivare värld. So they have now 3 kids. 2 of them were born in Syria. Yeah. This little girl was born in Zaatari. And then there's the 4th one coming. Kung Abdullah, för landets kung, ger en intervju idag i en av jordanska tidningarna. Han understryker vikten av att Jordanien får genom kravet på ursprungsregeln. Kommer de få det? Det är gjort ett avtal med EU alldeles nyligen där EU har ändrat just ursprungsreglerna för att underlätta för produktion här i Jordanien som kan gå på export till EU. Därmed underlättar vi också naturligtvis för Jordanien att skapa sysselsättning, ja. Mm. I samma intervju också skickar han signaler så att säga om att gränsen kommer inte öppnas igen för flyktingar. De har ju stängt gränserna här av säkerhetsskäl. Har du förståelse för det? Jag förstår för deras säkerhetsproblematik, ja. Den attack som skedde mot dem var ju helt tydligt mot just Jordanien. Det fanns amerikaner där också, men de blev inte attackerade. Så det är någonting mot Jordanien. Jag kan förstå deras rädsla här. Samtidigt gäller det då att försöka få möjligheten till att komma igenom ändå med humanitärt bistånd till dessa flyktingar så att också de får mat och vatten och vad som behövs. Och den dialogen har vi med Jordaniens regering. Vi sitter fast på andra sidan gränsen, alltså flera tusen flyktingar. Ja, ja. Och kungen säger att de länder som vill hjälpa dem, det finns möjlighet att de kan ta emot dem. Är det en fråga som kan diskuteras i EU? Att EU kan ta emot fler. Alltså, som jag sa, så en av lärdomarna här är det att huvudsvaret är inte bara att flytta människor långt bort från deras hem. De här människorna vill tillbaka. Så är stolta människor, de är stolta över sitt land, över sin hembygd. De vill samla sin familj. Men däremot världsansvaret för att se till att man har drägliga villkor också här i angränsande områden. En del människor kommer att söka asyl och den rätten att söka asyl, den kommer vi att stå upp för. Inget tvekan om detta. Men det är inte deras förstahandsval att åka långt bort från sitt land. Och därför så är det gemensamma världsansvaret, världssamfundets ansvar för att se till att också de här människorna får drägliga villkor. Det är det som är så stort. Du har träffat några syriska familjer, både igår var det palestinska familjer, nu idag. Vilka har gjort mest intryck på dig? Sista frågan. Det är nog alltid barnen tycker jag som är starkast intryck och dels deras, det finns naturligtvis, de har en oerhört svår situation. Men de aktiviteter som görs här med både utbildning och fritidsaktiviteter, sociala aktiviteter, deras möjlighet att få prata med någon annan vuxen om problem som de upplever är naturligtvis oerhört viktigt. Och betydelsen för dessa barn och ungdomar att känna framtidshopp, det är allting det här handlar om faktiskt. När tar kriget slut? Ja, det är omöjligt att svara på. Men vi måste bygga upp trycket ytterligare på de aktörer som faktiskt kan avsluta kriget. Och det är USA, Ryssland, framförallt Saudiarabien, Iran, självfallet regimen i Syrien själv har ett stort ansvar. Och alla måste fråga sig nu, hur skapar vi den största möjliga säkerheten? Alla måste fråga sig, ska det bli något kvar av Syrien överhuvudtaget?